Hej då! Hej då! Det var... Det är rekord! Hej! Hola! Hola! My name is Lucas. I live in Holmsey. Va? Dagar eller? Shit, bro. Ja, men det är dagliga rutiner, vet du. Jag har inga byxor på mig. Jag har en våg. Va? Jag har en bakåtvåg. Ja. Anyway. Så vi inte sträcker oss när vi ska hjälpa barnen. Ja. Wow, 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 wow. Okej, Sebbe. Vad ska vi göra idag? Vi har parkour-dag idag. För skolan inom Karlskrona kommun. Ja, nice. Vad är planen då? Hur ska banan se ut? Sist vi hade så hade vi trappsteg upp till den här gropen som vi har här framme oss. Ja, hela vägen här liksom. Ja. Ja. Den här gången ska vi ha så att de får kämpa sig upp hela vägen. Ja. De ska bygga högt, de ska klättra upp. Ja. Det ska bli svettigt idag. Sen har vi tamninggolvet till hjälp idag. Hello there. Mm. Där ska vi köra lite mer parkourgrunderna, alltså Kong Speed Dash. Har vi funderat på, vi får testa det också. Mm. Kanske några flickförbindelser. Här däremot så ska vi bygga upp för att springa upp på väggen och sätta sig högst upp när vi sätter en matta precis ovanför. Ja, något mer här eller? Vi kör en dive här kanske? Här kan vi köra dive, ja. Vi kör upp en rödkloss, jättemjuka mattan längst ner där nere som du ser i hörnan. Ja, den där. Och sen ska vi nog också lägga på lite Kong Speed Dash här också. Så vi testa på lite hårdare material eller yta. Mm. Ja, men det blir fett bra. Nej. Så ser vi in. Ja. Ja, vad ska vi göra nu då, grabbar? Maxi! Hej, Maxi. Nej, vi ska köra hem lite mat. Ja. Och Red Bull. Och Red Bull framförallt. Framförallt Red Bull då. Spekade. De tyckte det var cool. Wow, vad cool! Kan han göra sådär? Oh my god. Och det blir också monster av alla olika möjliga. Vad som har mer smaker där borta. Maxi, bonsås. Ja. Kolla vilken köpare. Hallå. Vi får vårt. Skulle vi det? Vadå? Skulle vi köpa dem? Jag vet inte. Jag har inget. Ska vi se, ska vi ta lite snabbare? Ja. Tänker oss så här. Åh! Oh! Fan är det för någonting? Corny corns. Och så vi tar spås. Där har vi satt. Precis vad jag trodde alla skulle käka pizza idag. Men det var ingen som ville käka pizza idag.
Jag ska köka pizza i kursen. Tufft liv är det. Ja. Oh. Du måste vara lite röd då, måste man må bra i kroppen och sådär. Tjuk! Nu ska vi se, vi ska ha lite... Ja, det här. Jag vet inte vad det heter, men det är gott. Feta. Du smakar feta. Jag tycker om saften feta. Jag tycker om saften från feta. En gång spydde jag när jag åt en kyckling. Jaså? Ja, jag har tog med resten av dagen. Ta det i slow motion. Fan, jag har gått och vann med fanpizza. Vad vill du göra med sås? Nej, det har vi inte. Det känns bra det också. Det räcker, hon dräcker. Du är el borta. Kom igen. Häng med. Jo. Ja, har du smakat den här pepperoni? Nej. Pepperoni. Billis. Billis. Ja, det är 15-årsgräns. Ledsen. Tumman är 20. Ja, men ta... Hemma. Hallå, jag ska ha en vitaminväl med. Ha en vitaminväl till mig. En Neuroload. Vitaminväl. Vitaminväl. Sponsor. Yes. Joel. Joel. Mm. Du är skruvad. Haha. Åh. Oh. Du, jag tror jag tar självskannen lite. På Maxi kan man självskanna, det tar ungefär 10 sekunder, det är jättebra. Maxi, konstig mig. Tack så mycket. Tack så mycket. Har vi det här skiten nu förresten? Ja, jag har det. Har du det? Ja. Hej Johan. Hej Johan. Hej Johan. Fick du med dig? Jag tror det. Jag filmade den. Hej Johan. Hej Johan. Vloggar du, Kasper? Yes, hello, welcome to the vlog. Hello, factory sweet. Fuck yes. Factory sweet. Factory sweet. Hello again. Hej, Sarah. Så, in den här. Han nej. Vad gör vi, Lukas? Äter. Jag älskar sola. Vad hipsar det? Jag tycker att ni slänger ner den här kameran och så går vi ner. Det var coolt det blev. Gitt! Candy, thank you. Jag har valt! Sebbe, jag har valt! That was legitness! Vad ska vi göra av er? Like and subscribe, merch link in description. Hej, tjena!